Hej, Emelie på Gränsfors Bruk här. Med mig idag har jag Tobias Thelin som arbetar som smed och har arbetat på Gränsfors i 11 år. Ja. Idag så tänkte jag att vi ska prata om skogsyxor. Egentligen, alltså vad är det Tobias som gör att den här yxan och den där yxan hamnar i samma kategori av skogsyxor? Ja, jag skulle vilja säga att formen på äggen som är smal och slank och smäcker som är utformad för att hugga av träfibrerna i träd. Det skulle jag vilja säga är den största gemensamma nämnaren i skogsyxor. Sen så har vi outdoor-yxan som har en lite tjockare kilformad ägg versus den här. Så den har en liten hybrid-yxa mellan en skogsyxa och en klyvyxa skulle jag vilja säga. Och du ser även på holken här som sitter att den går i släktet med klyvyxor. Okej. Okay. Om jag nu ska ut och använda en yxa. Ja. Vilken utav de här yxorna ska man liksom välja och ha med sig? Ja, det beror på vad du ska göra, tänker jag. Om du ska ut och hajka och bara gå runt och mysa. Eller om du ska ut och arbeta i skogen. Ska du ut och mysa och så är det ju bra med en lite mindre yxa. Kanske kubben här. Kubben och vildmark är ju egentligen samma yxa. Det enda som skiljer dem åt är ju längden på skaftet som ni ser. Vildmarkyxan har ett längre skaft och är till för att hugga mer. Du får mer kraft i den. Medan kubben är ju mer för att tälja och kanske använda lite som en kniv fast ändå med ett yxhuvud. Sen så har vi den här lilla, Gränsfors lilla, som är skulle gå mer under kategorin kniv eller ostbricka tillbehör skulle jag vilja säga. Det, användningsområdet på den här är ju väldigt begränsad. Det är inte så mycket tyngd och den är liten och nätt. Ska du hugga ner något träd eller vill ha en riktigt bra allround-yxa så skulle jag säga att det är liten skog som är i mitt tycke vår bästa yxa. Den fungerar till allt skulle jag vilja säga. Du kan hugga ner mindre träd, du kan kvista, du kan göra upp bra sved. Du kan använda den här till allt. Sen så om du ska hugga ner riktigt stora träd så måste du kanske ha en större yxa då. Om du ska arbeta i skogen. Då skulle jag vilja säga att det är antingen stor skog eller American felling. Stor skog är ju lite tyngre och lite längre skaft än liten skog. Vilket gör att du får ännu mer kraft eftersom du har ett längre skaft. Du har lite bredare ägg. Den är bra hanterlig ändå. Medans felling är ju ganska stor och klumpig och tung av en anledning. Och har ett väldigt långt skaft. Den här är ju till för att hugga ner stora träd. Mm. Verkligen stora träd. Och den fungerar, jag ska inte säga lika bra, men nästan lika bra som en motorsåg. Okej, men den här som ligger lite här i mitten, den verkar ju ha liksom som en annan typ av utformning. Ja, det är vad vi kallar en flånacke. Och det här är jägaryxan och den är som en hybrid mellan skogsyxan, liten skog och vildmarksyxan. Fast den har en rundad nacke som är gjord för att flå hud på vilt. Mm. Yes. Okej. Ja men spännande. Det är ju jätteroligt att se att det finns så många olika varianter utav yxor och framförallt så väldigt många användningsområden där man kan använda en yxa. Och när man pratar Gränsfors yxor så kan man ju faktiskt inte göra det utan att nämna att i alla våra yxhuvuden så är det ju smeden som faktiskt också stämplar in sina initialer. Ja. Och den här står det TT på. Ja. Och det är ju du. Det är jag. Så att om ni har en yxa som det står TT på så är det Tobias som har smitt den. Tack!